tänkte vi skulle ta och kika vidare lite grann på Debian och hänga på lite grann vad det gäller olika operativsystem som finns och lite olika operativsystem som vi har tänkt att använda oss av. Så vi ska helt enkelt komma igång lite grann med Debian som vi har installerat. Debian är ju ett operativsystem som bygger på Linux. Tänkte skulle ta och förklara lite grann hur det där hänger ihop. Linux, som vi börjar med Linux. Linux är ett fritt operativsystem som skapades 1991, så Linux har varit med ett ganska bra tag. Linux är ett open source-projekt. Det betyder att alla får lov att använda Linux. Det finns ingen som behöver betala några pengar eller liknande för att använda Linux. Det är ett open source-program, så det kostar inga pengar. Och det är dessutom fritt för vem som helst att ladda hem, modifiera och använda den modifierade versionen. Man använder Linux i väldigt hög utsträckning. Exempelvis alla Android-telefoner använder sig av Linux i botten. Så i alla Android-telefoner finns Linux i botten. Därifrån ända upp till stordatorer med en avstickare till många inbyggda system som exempelvis digitalboxar till TV och mediaspelare och mycket, mycket annat. Linux är ett extremt spritt operativsystem på grund av att det finns många anledningar. Men du kan göra operativsystemet väldigt, väldigt litet så att det fungerar för en digitalbox. Och du kan göra det väldigt, väldigt stort så att det kan driva de största klustren vi har på planeten. Den här möjligheten att kunna använda Linux oavsett projekt som vi har tänkt att använda det i, oavsett om det är en liten mediaspelare från något litet elektronikföretag eller om det är en stor dator som ska driva ett schackprogram för att kunna slå stormästaren i schack, så är det Linux vi använder. Och anledningen till det är uppbyggnaden av Linux. Linux är väldigt modulärt uppbyggt. Det är mycket lätt att lägga till och ta bort komponenter och funktioner i Linux. Linux är namnet på kärnan. Det absolut mest grundläggande, den innersta komponenten i operativsystemet. Linux är egentligen bara namnet på kärnan, det vill säga programvaran som hanterar till exempel hårddiskar, uppstartsprocessen av datorn och så vidare och så vidare. Linux ser till att ansvara för just kontrollen av hårdvaran. Men enbart kontroll av hårdvaran blir ju inte speciellt roligt för användaren. Tillsammans med Linux används i de absolut flesta fall en mängd systemprogram som är skapade av ett projekt som heter GNU. Så det mer korrekta namnet, om man kör Linux så att säga, det mer korrekta namnet skulle vara att säga att man kör GNU Linux. Därför att Linux är egentligen bara den innersta systemprogramvaran, medan om du vill lista vilka filer du har i en katalog så använder du ett program LS som i sin tur är skapat som en del av GNU-projektet. Så det mer korrekta namnet är att du använder dig av GNU Linux. Linux kontrollerar bara hårdvaran. Det är GNU-projektet som gör alla programvaror som låter dig hantera din hårdvara eller din dator på en lite, lite högre abstraktionsnivå helt enkelt. Från en början så var Linux enbart gjord för x86-processorer av den enkla anledningen att personen bakom operativsystemet Linux bara hade tillgång till en x86-dator. Men det var då det. Nu för tiden finns Linux portat till väldigt många olika plattformar.
Vilken dator eller enhet du än har så kan du antagligen köra Linux på den. Till skillnad från många andra operativsystem som är väldigt specifika med vilken hårdvara som den kan tänka sig att köras på. Naturligtvis måste vi ha en bild på den självaste Linus Torvalds. Linus Torvalds är en finsk huvudutvecklare av Linux-kärnan. Det var Linus Torvalds som så att säga uppfann Linux under sin tid som student på universitetet i Helsingfors. Linus Torvalds har ända sedan den initiala starten av Linux-projektet fortsatt att vara huvudutvecklare för Linux-kärnan. Nu för tiden utvecklas Linux av tusentals och åter tusentals människor från jordens alla hörn. Och kvar i som huvudutvecklare för projektet är Linus Torvalds. Jag nämnde ju att den mer korrekta benämningen på det hela är att man använder sig av GNU Linux. Vilket gör att vi naturligtvis måste ha in en bild på den absolut största ikonen vad det gäller GNU-projektet, nämligen Richard Stallman. Richard Stallman är en utvecklare och aktivist, inte minst aktivist, som har skapat både Free Software Foundation och självaste GNU-projektet är det Richard Stallman som ligger bakom. Han har skrivit även den open source-licensen som vi använder oss av än idag, GNU General Public License. Richard Stallman är väldigt noga med att hårdvara ska kunna användas av alla människor. Alla människor har rätt att använda den sak som man har köpt på sitt sätt. Det hela ledde fram till att open source kom till världen så att säga i och med Free Software Foundation. Och ett av väldigt många citat som Richard Stallman har så förklarar han Free Software som free as in freedom, not as in free beer. Tål att tänkas på. Jag har ju pratat lite grann om att Linux är egentligen bara kärnan i det hela, så jag tänkte vi kan väl ta och titta lite grann på hur det fungerar. Längst ner i vår bild så har vi, ja absolut längst ner har vi en dator, en fysisk eller en virtuell maskin. Det spelar ingen större roll, det är samma sak vi använder. Men längst ner i min modell här så har vi Linux eller ja, vi har helt enkelt Linux. Linux är kärnan som driver allting, som kontrollerar hårdvaran som jag har. Ovanpå Linux så finns det en stor mängd av systemprogram. De är det GNU-projektet som ligger bakom. Det kan exempelvis vara skrivbordsprogram för att kontrollera vilken IP-adress jag har. Det kan vara skrivbordsprogram som kan eller systemprogram som kan lista filer eller ge mig en texteditor för att editera textfiler eller något liknande. Ovanpå det lagret har vi för det mesta någon form av grafisk miljö. I den här kursen så ska vi använda i väldigt hög utsträckning inga grafiska miljöer och vi ska heller inte ha några speciella grafiska applikationer. Så vad det gäller kursen så stoppar vi i princip här. Men om vi vill använda och testa och leka med Linux på skrivbordet helt enkelt så installerar vi en grafisk miljö. Och i den här grafiska miljön så installerar vi våra applikationer. Webbläsare eller e-postklient eller Word eller vad det nu kan vara för någonting. Så på det sättet hänger det ihop helt enkelt. Det finns väldigt många olika operativsystem som vi kan använda oss av. Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om några utav de vanliga operativsystemen som vi kan tänkas använda i vår
virtuella miljö eller på vår fysiska miljö naturligtvis. Så vi tar väl och börjar med, ska vi kalla det viktigaste? Nej, inte det viktigaste. Men vi börjar med operativsystemet Debian. Debian GNU Linux är ett operativsystem som släpptes 1993. Debian är bland de absolut första och största riktiga Linux-distributionerna. Och det man får med i Debian är precis det du önskar. Vill du ha den som en server så skippar du allt det grafiska. Vill du ha den som en skrivbordsmiljö så plockar du bara med allt det grafiska. Debian är ett enormt stort projekt. Utvecklare från hela världen jobbar med Debian och det är en av grundbultarna i operativsystem baserade på GNU Linux. Upphovsmannen bakom Debian heter Ian Murdoch. Han skapade det här operativsystemet 1993. Namnet Debian kom ifrån hans dåvarande flickvän Deborah. Så de hette Deborah och Ian och tillsammans så blev det Debian. Så därifrån kommer namnet. Debian har ett socialt kontrakt som ligger till grund för allting som görs inom Debian-projektet. Debian-projektet är väldigt noga med att allting ska vara 100% fritt tillgängligt. Det ska inte förekomma programvara som man inte har tillgång till källkoden i. Nu finns det möjligheten att kunna installera saker och använda saker där man inte har rätt att titta på källkoden. Det finns, men filosofin bakom Debian, det sociala kontraktet, bygger på att allting är fritt och öppet att använda sig av. Hela skapandet av Debian mottogs väldigt skeptiskt. Man var helt övertygad om att projektet skulle dö ut väldigt snabbt, mycket på grund av de mycket rigorösa reglerna runt det sociala kontraktet, att allting skulle vara 100% open source och fritt att använda sig av. Man hade dock lite fel där. Debian visade sig vara ett av de mest seglivade operativsystemen som jag känner till. Debian lever och frodas och är än idag en av de absolut största Linux-distributionerna som du kan hitta. Det tog bara ett årtionde och Debian vart den största Linux-distributionen som finns. Distribution, ja. Vi har ju pratat lite grann om operativsystem, men vi kan väl ta och nämna ett par ord om vad är en distribution. En distribution är en samling av olika programvaror helt enkelt. De absolut flesta, för att inte säga alla, distributioner använder sig av Linux i botten. Ovanpå Linux så väljer man någon grafisk miljö och man väljer en uppsättning av applikationer att köra i sin grafiska miljö. Tillsammans bildar det här en distribution. Det finns oändligt många distributioner. Okej, det är kanske ändligt antal när jag tänker efter, men det finns fruktansvärt många distributioner. Och vi tänkte vi skulle gå igenom några utav Linux-distributionerna. Många saker skiljer distributionerna åt, exempelvis utav alla de grafiska miljöerna, vilken väljer man att satsa på? Vilka versioner av de olika grafiska miljöerna väljer man att satsa på? Vilken uppsättning av programvaror väljer man att satsa på? Vill man ha ett operativsystem som är extra säkert så finns det en distribution för det. Och vill du ha ett operativsystem som är extremt lätt att använda för blinda så finns det en distribution för det. Om du exempelvis använder dig utav Windows så finns det, ja, Windows-kärnan ligger i botten. Ovanpå Windows-kärnan ligger ett antal systemprogram. Ovanpå det ligger
ett grafiskt användargränssnitt. Och ovanpå det ligger en uppsättning av programvaror. Om du använder dig av Microsoft Windows exempelvis så har du inget val så att säga. Det finns en grafisk miljö du kan välja på. Det finns en uppsättning av de olika programvarorna som ingår. I Linux-världens alla distributioner så finns det många, många val man kan göra på varje lager av det här. Så därifrån kommer ordet distributioner helt enkelt. Vi fortsätter med nästa Linux-distribution. Mycket vanlig sådan. Ubuntu. Ubuntu är en Linux-distribution som kom till eftersom man ansåg att Linux på skrivbordet var lite svårt att använda för den vanliga användaren. Vill man verkligen kunna välja mellan 10 olika grafiska miljöer? Vill man kunna välja? Det finns så mycket att välja helt enkelt i Debian-världen. Debian-världen är dessutom väldigt fokuserad på säkerhet och stabilitet, vilket leder till att de programvaror som används i Debian väldigt sällan är senaste snitt så att säga. Det är oftast några år mellan programvarans tillkomst och dess att du får in programvaran som en del av Debian-distributionen. Av den anledningen så skapade man Ubuntu. Ubuntu bygger på Debian. Debian är grunden i det hela, men man har då valt att bygga ut det hela. Med Ubuntu så har du i princip en skrivbordsmiljö som du använder dig av och du har en uppsättning av programvaror. Ganska likt Windows på det sättet. Man kan ibland lite slarvigt säga att Ubuntu är Linux på skrivbordet som fungerar och det är precis det man har för avsikt att göra. Du ska inte behöva vara speciellt duktig på datorer för att kunna stoppa in en installationsskiva med Debian och vänta en halvtimme och sen har du installerat Debian på din dator. Väldigt snabbt blev Ubuntu ska jag säga den absolut vanligaste distributionen att användas på skrivbord. Man brukar säga att Ubuntu är ett Debian-derivat. Det betyder att Ubuntu bygger på Debian. Debian är grundbulten som man använder sig av när man kör Ubuntu. Nästa operativsystem jag tänkte vi kunde nämna är Fedora. Fedora kom 2004, men Fedora, före det hette Fedora så att säga, så hette programvaran eller distributionen Red Hat Linux. Red Hat Linux vart ungefär som Ubuntu fast lite tidigare. Red Hat Linux var en Linux-distribution som gjorde det enkelt för vanliga användare att installera Linux på sitt skrivbord på ett fullt fungerande sätt. Vad det led så byttes namnet Red Hat Linux om till Fedora. Dock så fortsatte Red Hat Linux att existera. Nu för tiden så är Red Hat Linux ett av de absolut vanligaste operativsystemen som större företag kör på sina miljöer. Med Red Hat Linux så får du konsulthjälp och så vidare för att drifta större system. Så Red Hat Linux finns fortfarande kvar, men för hemanvändaren så är det Fedora som gäller. En sak som gjorde Red Hat Linux till vad det är och vad Fedora har blivit är det smått revolutionerade paketsystemet Red Hat Package Management, eller helt enkelt RPM. När du ska installera en programvara, så använder du dig av ett så kallat RPM-paket. Låt oss säga att du vill installera webbläsaren Firefox. Då laddar man hem firefox.rpm och installerar detta RPM-paket. RPM-paketet i sig innehåller alla filer som kan tänkas behöva. Den kontrollerar så att versioner på alla saker som behövs
finns och funkar och så vidare och så vidare. RPM var nog den första pakethanteraren på bred basis som löste det så kallade dependency-problemet. Låt oss säga att du ska installera Firefox. För att Firefox ska fungera så måste du använda dig av en grafisk miljö exempelvis. Den grafiska miljön måste vara i en viss version så att säga. Och RPM-hanteraren ser då till att kontrollera vilken versionsnummer finns installerad och vilken versionsnummer kräver programvaran. Och så gör den en matchning däremellan och säger om det går eller inte. Dependency-problem är löst i och med den här RPM-hanteraren. Vi hoppar till nästa Linux-distribution. Jag tänkte vi tar en till. Det finns, jag ska inte stå här hela dagen och prata Linux-distributioner även om det är roligt. Gentoo är en annorlunda Linux-distribution. De absolut flesta Linux-distribution har färdigkompilerade program, det vill säga om du ska installera Firefox på din Debian-maskin så laddar du ner ett färdigkompilerat program och helt enkelt installerar det här programpaketet. Vi kan säga att nästan alla program som du någonsin har installerat på din dator har varit färdigkompilerade program. Du laddar hem programmet för Windows 32-bit eller 64-bitars, eller så laddar du hem programmet för macOS eller för Linux. Vad du än väljer så är det en färdigkompilerad, det vill säga körbar program som du installerar. Gentoo är annorlunda som jag sagt. Med Gentoo så laddar du snarare hem källkoden till programmet som du vill installera. Och sedan så kompileras det när du installerar programmet. Låt oss säga att du använder Gentoo som distribution och du vill installera Firefox. Du säger att du vill installera Firefox. Alla källkodsfiler till Firefox laddas hem, kompileras på din dator och när det är färdigkompilerat då placeras sig alla körbara filer på den platsen på hårddisken där de bör vara. Det här gör Gentoo till en ovanlig Linux-distribution. I kursen så kommer vi ju att använda oss av operativsystemet Debian. Så varför har jag då sagt att det är Debian vi ska använda oss av? Vi kan använda något annat operativsystem om vi vill, men jag rekommenderar Debian. Jag tänkte prata lite grann om varför som vi använder Debian. Varför Debian har blivit så pass stort som det har blivit. Varför Debian är ett så mycket vanligt operativsystem att köra exempelvis i virtuella maskiner. Okej, Debian är fri mjukvara. Allting i Debian är fritt. Om du använder Debian behöver du aldrig vara orolig för några som helst licenser eller liknande. För ett större företag är licenser och licenshantering och licenskostnader en stor grej. Du behöver inte tänka på sånt när du använder Debian. Allting är fritt att använda. Debian kanske inte har bleeding edge-versionen av programvarorna som används. Däremot är kanske inte det alltid viktigt. Det du däremot kan vara säker på är att de programvarorna som du kör är säkra och de är extremt vältestade. Det gör att du får ett stabilt som ett mycket, mycket stabilt system. Du kan vara säker och sova gott eftersom din Debian-maskin antagligen inte kommer att gå ner. Det funkar helt enkelt. Det är stabilt och det är säkert och det funkar. Hårdvarustödet i Debian är det mest massiva du hittar inom operativsystemsmarknaden. Du kan, som jag nämnt tidigare, köra Debian på en väldigt stor och bred portfölj av hårdvara. Allt ifrån mobiltelefoner till digitalboxar och stordatorer. Uppdateringar löser sig väldigt smidigt med Debian.
hanteraren för att installera programvaror är väldigt smidig och internet är smockfullt av folk som verkligen kan Debian och jättegärna hjälper till om du får problem med det. Debian är en Linux-distribution. Den här Linux-distributionen har så kallade kanaler. Varje release av Debian har ett kodnamn. Vad det gäller Windows så har vi namnet Windows 3.11, Windows 95, Windows Vista, Windows 10, Windows 11 och så vidare. På samma sätt som vi har versionsnummer i många operativsystem så har vi i Debian snarare kodnamn på de olika. Exempelvis genom åren så har Debian-distributionerna Buzz, Slink, Potato, Woody, Sarge, Lenny och så vidare släppts. Är det någonting som känns bekant med namnena? Jajamensan. Namnena på alla Debian-distributioner någonsin är karaktärer ur filmerna Toy Story. Så snart får de hitta på något annat därför att de flesta karaktärerna i Toy Story är nu numera ett namn på en Debian-distribution. Så varje distribution som Debian eller varje release som Debian släpper har ett kodnamn och man säger jag kör Bullseye exempelvis eller jag kör Woody. I Debian så finns det, och det här är faktiskt väldigt väldigt smart. Det finns tre kanaler i Debian. Kanalerna heter stable, testing och unstable. Att köra någonting från unstable låter farligt, men det är faktiskt inte farligt. Om vi börjar nedifrån i den här listan, när en ny programvara släpps, då kommer den här programvaran att efter den har fixats av Debian-gänget att bli en del av unstable-utgåvan av Debian. I Unstable-utgåvan av Debian finns de nyaste programvarorna. Ungefär som i Ubuntu. I Ubuntu får man den nyaste versionen av programvaran. Så i Debian-världen finns den i kanalen som heter Unstable. Programvaran kommer att finnas i kanalen Unstable under kanske ett par år. Säg ett år, två år, det är väldigt beroende på programvaran. När programvaran har varit ute ett tag, när den är testad och de absolut flesta felen i programvaran har försvunnit, det rapporteras inte längre så mycket problem med programvaran, då är programvaran mogen för att bli en del av Debian testing-kanalen. Programvaran kommer att finnas i Debian Testing i kanske ett eller två år till. Under den här tiden så kommer det mindre frekvent felrapporter om saker som inte fungerar och så vidare. De här felen lagas och efter det att programmet har existerat ett par år, kanske i vissa fall ett halvår, i vissa fall flera år, när programvaran inte längre får i princip några rapporter om felaktigheter, då kommer programvaran in i kanalen Stable. Stable är den absolut vanligaste kanalen att använda sig av på servrar. Om du vill använda dig av en webbserver exempelvis, det kanske inte spelar någon roll vilket årtal webbservern liksom släpptes, men det spelar väldigt stor roll att den är stabil som en sten. Exempelvis så körs webbkursservern och de flesta servrarna använder Debian och de flesta servrarna använder Stable-kanalen av Debian. Av den enkla anledningen att det viktiga är att vi har ett säkert och ett stabilt system. Det gör Debian Stable-kanalen till den vanligaste för servrar.
Om vi istället använder oss av Debian på skrivbordet, där det kanske inte blir, det kanske inte är så himla farligt om vi måste starta om datorn en gång i månaden för att någonting har blivit fel. Ja, då kan ju definitivt Debian Unstable vara ett bra alternativ. Då kan vi använda de nya smidiga programvarorna, men med nackdelen då att vi kanske behöver starta om datorn någon gång i månaden på grund av att något inte fungerade. Kan jag säga att jag har använt Debian Unstable på skrivbordet och det är inte varje år ens som man behöver starta om datorn. Nog om det. Vi kommer att använda oss av kommandoraden en hel del i den här kursen. Command Line Interface, eller kommandoskalet. Vad är ett kommandoskal för någonting? Kommandoskalet är den programvara som du använder för att kommunicera med datorn helt enkelt. Det är gränssnittet mellan dig som använder datorn och datorn i sig. I grundfallet så är kommandoskalet ett svart fönster med en prompt där du kan skriva tecken. Och vad du än skriver så tolkas det av datorn i sig. Så kommandoskalet kommer vi att arbeta en hel del med. I kommandoskalet så skriver du, hör och häpna, kommandon. Och det finns oerhört många kommandon, många tusen kommandon. Utav alla dessa kommandon så är det bara ett fåtal som du faktiskt kommer att använda dig av. Några kommandon som finns är till exempel kommandot ls för att lista filer och mappar. Mkdir, rmdir för att hantera och skapa och ta bort mappar och så vidare. Vi kan använda mv för att flytta en fil. Vi kan använda cp för att kopiera en fil och så vidare och så vidare. Det finns väldigt mycket kommandon och tanken är inte att man behöver kunna så många som möjligt. Men man behöver vara någorlunda bekant med vilka typer av kommandon som kan tänkas finnas och hur man använder dem helt enkelt. Att använda sig av kommandon kan ju innebära lite svårigheter. Om jag undrar hur ett kommando fungerar, vilka argument kan jag ge ett kommando? Om jag vill lista filer fast bara lista filer som är textfiler, eller jag vill lista filer och jag vill visa hur stora filerna är exempelvis. En bra grej med Linux är att manualen för det hela är inbyggd. Du skriver ordet man som i sin tur också bara är ett program. Om du undrar till exempel någonting om kommandot ls, då skriver du man mellanslag ls. På det sättet så får du reda på manualsidan. Du letar upp manualsidan för kommandot ls. Och där kan du då läsa sida upp och sida ner. Och sida upp och sida ner flera gånger. Om olika saker som man kan använda ls till. Olika flaggor man kan ge till kommandot ls för att lista filer på ett lite annorlunda sätt. Och så vidare. Andra kommandon som vi har är, vi kan skriva ps för att lista vilka processer som körs på datorn för tillfället. Vi kan skriva topp för att få reda på hur systemet mår och mycket, mycket annat. Det finns många saker som sagt vi kan använda Linux-maskinen till. Och jag tänkte att det snart börjar bli dags att kika på hur kommandoskalet ser ut och vad vi kan använda det till. Så häng med!